Ja, det där har jag. Hello. Oh yes. Nej, nu är nej. Vänta, kom nu. Det här är inte fair. Det där, jag tjänar på det. Vi måste trycka ner Lo. Ja, men gör det hårdare. Vad? Lo sitter där och väntar på matchen. Jag tycker inte om det. Men Lo! Ja! Grejen är, du säger att ditt enda mål är att vinna över mig. Ja, då är mitt enda mål att vinna över dig. Oh yes, hole in two. För återigen, vi bryr oss inte om dig. Ja, tack. Aha. Alltså, jag tjänar extremt mycket yes, på att ni har det. Yes, det där jag tjänar på det. Jag tjänar på det. Yes! Nej. Profit! Lo, du kommer inte klara det. Vad var det jag sa? Lo, kolla. Alltså, självförtroende är allt. Men du har ingen skit också. Precis vad du sa, inget. Vi måste trycka ner, Lo. Ja, nu men gör det hårdare. Nej, så här. Du? Försök i alla fall. Lo, ja, alltså, det var som liksom du vet det så det kommer du inte klara det. Du kommer åka ut så himla hårt. Och sen kommer du ångra att du ens spelar in den här videon. Du kommer aldrig klara det, Lo. Fan, varför spelade alltså, det är liksom, varför Martin, försöker du ens? Du kommer aldrig lyckas, Lo. Du kommer aldrig. Nu kommer du fejla också. Och nu du kommer missa hålet. Nu vinner du. Du kommer missa hålet, Lo. Alltså, det är inget snack för skit också. Det här är verkligen en syskorivalitet. Den här har jag bara typ klarat tre gånger. Ni kommer inte lyckas. Okej, Frej lyckas. Men Lo, så du vet, alltså, varför försöker du ens? Du kommer aldrig lyckas, bara så du vet. Och du vet mycket väl om det. Se, kolla, shit också. Du måste bli bättre på att trycka ner mig. Ja, känner det. Jag lyckas ju ibland. På mig. Lo, bara så du vet, är du... Yes! Nej, vad? Yes! Vad? Oh, jag också. Justice served. Jag tar samma väg som Freider känns säkrast. Nej. Nej. Yes. Ni kan ju inte ha krig med mig. Jag är ju bara. Nej, det var bara det att jag kunde ta kill two birds with one stone. Lo, du kommer inte lyckas, som du vet. Sluta! Du kommer inte lyckas. För du vet alltså att när du blir... Shit också. Okej, det där var lite väl... Mycket, ja. Lo sitter där och väntar på mig, känner jag. Jag tycker inte om det. Alltså, det ser så fel när du har Sverigeflaggan där också. Yes! Oh, yes, hole in one. Hole in... Haha, Lo, du kommer missa, såklart. Såklart du kommer missa. Just det, jag bryr mig inte om Frej. Åh nej, jag glömde bort att man kunde ju cheata med banan. Fan i helvete. Tryck R bara. Det är fan värt. Varför gör du sådär, Nintrans? Nej. Poängen var inte att ni skulle klara det när jag sa sådär. Tack, Martin. Ja, tack, Martin. Frej, nu är vi snälla här. Det enda vi vill i livet är att mobba Lo. Ja, absolut. Men, tack. Lo! Det där gick bra. Jag tappar mina poäng som jag totally. Nej, det här, varför går det här så dåligt? Först sköt jag alldeles för hårt och sen alldeles för löst. Alldeles för hårt. Det där var alldeles för hårt. Men, Lo! Ja, och jag kom in! Jag kom in! Oh, jag tror jag ska åka runt dessutom. Men det fina är också att Frej är bara 14 poäng ifrån oss, även om vi är liksom det enda vi satt. Bara 14? Åh, helvete, nu jävlar. Nu tycker jag att vi ger oss på Frej istället då, okej? Okay? Nej, allt vi ska göra är att döda varann. Så är det liksom, vi har redan sagt, vi kan inte ändra vår pakt. Alltså, jag är vi har en pakt på om att döda varann. Vi har en pakt, ja. Oh. Men vad är det här för sig? Ja, det bästa fina stället. Nej! Perfekt, alltså det där var det mest så här light. Har du sett hur mycket poäng jag förlorar? Lo kommer inte lyckas.
Och det vet allihop. Det där gav mig självförtroende, jag klarade. Okej, man kan inte sjunga förolämpningar, då kommer det inte. Det precis, var vi det lärt oss positivt. Idag, ja, har du hört det? Yes! Ja! Nej, jag tänkte vänta och förstöra och så kommer han. Jaha, ja, jag borde skjutit tidigare. Han är fortfarande bara 12 poäng ifrån dig, Nitramis. Ja. Jag får ju inte förlora det här, det är ju pinsamt. Jo, jag är 11 poäng från Nitramius, så det är liksom... Det... Och jävlar vad du sköt. Det där hjälpte. Nej, hej Lo! Tack! Yes! Nej, yes! Jag vet ju vad den här videon kommer heta i alla fall. Syskonbråk. Åh, oh, hej Lo. Nej Lo. Nej Lo. Nej Lo. Nej. Yes. Nej! Hur tror du dig tillbaks? Jag är... Ja, jag spånar ju fortfarande här. Det är sant, det gör du! Nej, jag glömde hur det här systemet funkade! Nej, och sen kom jag till... Yes! Nej, det där var värt. Var det värt att klicka F? Du kunde ja, tagit dig tillbaka med ett slag. F in the chat! Du borde trycka R istället, för då... Eller nej, just det. F, nej, men då skulle jag behöva ta mig förbi Lo igen, och alltså det... Det är bevisat att jag får att titta det... på... Alltså... Du har redan... Eller vänta, jag hade en... Nej, är du... Nej! Nej, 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 nej. Vad bra det går för er. Jag älskar att Lo bara spenderat 5 slagen. Alltså golfit lyfte fram sina värsta sidor. Du kommer inte klara det. Lo, du alltså kom. Du kunde väl ändå gjort det lite tidigare. När det faktiskt fanns en chans att Lo, jag skulle misslyckas. Hur vi förolämpar honom men, på bästa nu är det 5 poäng mellan till sista. Oavsett vad jag gör så kommer jag vinna. Nej! Lo, du gjorde så här snett. Det är inte snett. Ja, men du gjorde så att jag förlorade på mitt bästa skott hittills. Åh, jag klarade det. Okej, nu är det spännande här. Vem kommer tvåa? Och jag leder, men dock... Det är 4 poäng. Det är 4 poäng. Leder. Alltså, vi har totalt räknat bort det. Jag hade det. Ja, Frej. Varför skulle vi räkna med dig? Jag sitter och vunnit mig liksom. Nästan 20 poäng. Men vi bryr oss inte om dig. Och jag räknade fel, det var 27 poäng. Nej, det var ju... Och bam, vi ligger lika. Om du klarar det nu blir det lika. Fan! Nej! Jag vill inte komma lika! Nej, det här är inte bra. Båda fick silver. Alltså, det blev verkligen mellan två personer. Vi fick exakt lika. Vi körde två personer och båda fick liksom exakt lika. Men ändå blir det silver. Egentligen borde det bli guld för båda, tänker jag. Men Så tänk dig sen fick vi guld. Ja, Winterland stressgolf. Hör. Stressgolf. Nu kommer jag snart förklara stressgolf. Stressgolf är att man sätter på ingen påföljt, alla golf clubs och till att hoppa. Du kommer också få 15 sekunder på varje hål. Och sen kommer det vara 100 strokes. Så om du missar det och inte hinner så blir det 100 strokes. Ja. Yes, hole in one. Hole in one. Eller får du 105 poäng, så egentligen bryr man sig bara om att komma i mål. Du kommer inte lyckas med det här, det vet du väl för dig. Du kommer inte lyckas. Shit! Nej! Det där var det här. Det här var... Varför går det bättre nu? Stressgolf. Stressgolf, det är riktigt stressigt alltså. Ja, fan. Yes. Nej, alltså, vi är ju bättre på stressgolf. Det är ju... Det så vi liksom... Nu går vi iväg och börjar bråka lite nu. Lo, du kommer inte klara det, du vet. Nej, jag klarade det inte igen. Jag var den enda som hade bäst i ledet. Jag är bäst på stressgolf. Alltså inte för att skryta, men jag är bäst på stressgolf. Den här gången kör vi inte bara mellan oss två nitrans. Den här gången är det inte mer. Nej, nu är Frej fullt med här. Nej, på sekunden! Vägen. Och det där hjälpte mig typ då. Jag klarar det i alla fall. No. Ja, och du klarar... Nej! Nej! Oh, yes! Yes! Du klarar inte det här. Tänk på att det glider fortfarande. Skjut för hårt! Nu! Nej. Oh, jag kommer förlora. Yes! Okej! Okay. Frej, verkligen kass! Precision! Men, käften!
Åh, kom igen, kom igen, kom igen. Oh, yes. Säg att ni tror att vi sitter klara det här nu. Nej. Yes. Har du någonsin tänkt på vem som leder mellan oss två? Ni tror att... Nej, jag hann inte skjuta. Den där var verkligen på en tiondel sekund typ. Alla missade. Jag hann inte skjuta, jag var fram. Om man förlorar den här är man en noob. Jag vill inte vara en noob. Och Frej skulle stötta över dig. Mor och son. Frej, klarade du den inte? Va? Jag klarade den visst. Om man gör det lite för sent så kan det bli att ibland att man inte klarar ändå. Men vad fan bullshit. Hole in one till och med. Nej. Hole in två. Nej, alltså Frej. Nej. Att man räknar med Frej nu, för nu är det liksom nu är det poäng att räkna med honom. Så himla perfekt. Men då har vi inte collision på. Jo, det hade vi. Jo. Fan. Nej, Luke kommer klara det. Yes. Nej. Ja, om vi båda vi klarar den här nu, då är det vem som gör på min slag. Nu kan det bli vem som gör det här på min slag. Jag klarar det. Jag klarade det. Nej, och vad? Oh yes. Jag står inget. Men tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar, tumme upp och glöm inte prenumerera och kolla Discord och allt sånt där. Hej då.